Uppgift 2. Figuren visar graferna till y är lika med x. Här, det är proportionellt. Och y är lika med 4 minus x. Den här. Den minskar eller den sjunker. Okej, läs ekvationen. De två ekvationerna som vi har sett här. Grafisk betyder att vi ska bara leta efter den punkten de träffar varandra. Så jag kan ta fram en penna där. Nej, kanske inte röd. Grön kanske. Där träffas de ju. Ja. I den där punkten. Där. Det betyder är att vi har x som är den som är 2. Och sen y som är den, det är också 2. Ja.